Välkomna ombord, som ni ser så håller vi på att avvisa vingarna och det tar en 5 minuter ungefär sen så sätter vi av emot Köpenhamn. Det är flygtid på en dryg timme och i Köpenhamn så är det ganska blåsigt väder för tillfället och någon plusgrad, en 2 plusgrader. Så vi hoppas att ni får en fin resa med oss. Ladies and gentlemen, captain, very welcome aboard. We're just doing this guy signal. It takes 5 minutes and then we'll be on our way. Flight time is just over an hour to Copenhagen. And when we get there, we expect the weather to be